Ja, kära vänner, i höst är Jeopardy tillbaka och det är här i vår fina kanal TV8. Är du en av våra framtida stormästare? Ja, men gå in på tv8.se/Jeopardy och sök redan nu, vet jag. Om bara en liten stund är det tid för Bones som är tillbaka efter sitt helguppehåll. Så sitt kvar. Programmet presenteras av Vidal Sassoon Pro Series med känsla för mode och design. Du kan missa mycket, men inte det här. På Viaplay kan alla se hela vinter-OS direkt när det händer. Säkra ditt OS online på Viaplay. Var lite försiktig med den där. Inga problem. Förvänta dig det oväntade. Talang Sverige, premiär måndag 24 februari på TV3. Här är de. De som kräver det bästa. De som uppskattar perfektionen i nya Bacon Barbecue Dream. Ta över en sån här Barbecue Dream, men utan allt det där barbecue och... Så ser de ut. Sveriges mest nöjda gäster. Bacon Barbecue Dream med barbecuesås. Max, Sveriges godaste hamburgare. Titta, nu kan du spela om miljoner med ett enda knapptryck. Det är enkelt, säkert och spännande att spela om våra storvinster. Satsa en 100-lapp så får du 500 kronor att spela för. Mr. Green ger dig mer. Mr. Green! I TV3 sänder man nu live Studio Sochi. Men stannar du här med mig får du ta del av intrigen när Booth och Brennan utreder mordet bakom ett sargat lik.